välkomna till vinterlandet GTA, där man kan kasta saker på varandra. Åh, nej, jag har pistol. Kan du berätta vart vi är, Walter? Vi är uppe på en vindkraftverk, ett vindkraftverk till och med. Grammatik, va? Kommer du ihåg det från skolan? Och vi har superåterkommande gästen Kalle här. Vi har även fin besök av GTA-debutanten i det här sammanhanget, Axel. Det är jag, allihopa, och titta på mig. Åh, där är han. Ja. Och vi har Walter Cam, Adrian Cam, Andreas Cam och kanske Axel Cam. Ja, jag också kanske. Ja. Jag vet inte. Vi vet inte säkert än, men det kanske blir så. Ja, och tanken är att vi ska ha snöbollskrig här. Så hörs, Walter. Ja, fuckade jo, va? Nej! Träffar man huvudet så däckas nej! Man. Var noggrann och kolla hur många snöbollar jag har kvar. Nej! Nej, nej, nej! Nej, men alla måste kalla. Nej! Man kastar alla på mig för. Nej! Ja! Axel, men Kalle, vi var i lag! Kalle, du bara flög på min kamp. Ja, jag har inte lag med lag. Jag bara mitt ena lag. Och då ryker Andreas och så. Nej! Det var inte meningen. Ja, men jag vill inte slåss. Nej, men då ska du mula dig. Kolla här. Jag vill ha flera snöbollar. Åh, nej! Där ramlar du nedåt. Åh, yeah. Är Kalle ensam kvar på toppen? Så fort ni kommer upp här, så mular jag. Vad är det för... Vi körde in med medaljer förut. Vad ska man få nu? Snöbollar? Eller vad ska man få för någonting? En snöboll med en liten rosett på. Hur liten pratar vi? Är den mobbad? Alltså, den är så liten så är det bara en liten röd fläck på den. Alltså man ser bara en liten prick på den. Men det är en rosett, vi lovar. Ni får helt enkelt så det är i princip en... Jag ska bara landa på här. Det ser ut som en... Jävlar. Snöboll med nu, vi är starkare tillsammans, jag tycker vi... Okej, vi samarbetar. Vi murar man och va? Du, det är jag samarbetar inte mot dig, va? Du har en sniper rifle, va fan. Fan, nej! Nej! Hejdå! Vad fan, jag hade just kommit upp igen. Oj. Åh nej, du är så nära, men ändå så långt bort. Kom igen! Ni headshots räknas. Fan, jag har träffat dig i huvudet. Va? Du ramlade ner på mig. Där kom Andreas också. Jag har inga ben. Snöboll. Kan man försöka putta ner honom liggande? Jag dödade Axel. Jag vet inte. Du murar på. Vad för mycket sten här i de där snöbollarna. Ja, sten och grus. Det är väl det som är det bästa i snö ändå. Det är det enda som kan skada mig. Andreas, jag har någonting för din pung här. Nej! Wow, Andreas! Va? Nej, jag måste slåss. Det är inte okej, okay. Hejdå. Okej, jag förstår. Kan man vara en vinnare? Oh, nej, okay. Ja! Nej! Fuck you! Oh. Hallå? Nej! Fuck you! Kom igen, ladda. Ladda stenbollar. Headshot! Nej. Åh, jag är här med teppa. Mitt är suicide. Jag tänker på att det är något sånt primitivt ljud man gör när man är här med teppa. Nej. Vänta. Ljud gör man för fan inte. Vi kan det. Oh, han klarar sig. Åh, du skulle ju ha sky shock. Kolla hur Axel kan så snabba underhaft slay. Nej, jag dödade. Nej. Vad fan, det såg ut som att han kittlade på naveln. Ja, men det var direkt dödande. Nej, jag har inga mer bollar. Oh. Vad tycker du om mina duck? Alltså, shit, vad man behöver. Vem är det som tar tid på? Nej! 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 Axel, vänta. Mr. Snöbolle. Axel, du träffar mig precis när jag kommer. Kolla triple kill. Va? Jävla Axel. Jag har triple kill, triple snökill. Oh, wow. Mitt mentala state. Shh, Adrian. Shh, säg ingenting. Jag ska gå på Axel. Shh, säg ingenting. Jag vet inte. Släpp av mig. Säg ingenting. Jag ska inte säga någonting, men släpp av mig. Shh, luften. Ja, men shh. Jag vill gå på Axel. Säg inget till Axel. Vänta, jag måste bara. Det är lugnt, jag bara slänger snö på er. Åh nej. Idioter. Tror ni inte jag är redo för detta? Walter, släpp av mig bara. Walter! Nej, fan vad tråkig du är. Kolla, jag vill bara hoppa av så här så att jag var uppe på det. Nej! Jag kan landa. Åh, nej! Jag landar här. Gör det. Nej! Oh shit! Nej! Snöbollskoptern.
Alltså kolla vad man ser där borta, det är så bisarrt. Va? Oj då. Förlåt André. Det finns bara en sak kvar att göra nu. Nej. Jo, vi måste plocka Walter. Han börjar ta sig friheten nu. Ni kan inte plocka mig om jag är död! Dödet! Vad hände där? Vad fan hände? Och så står den kvar där uppe också. Och han lämnar på sig cash. Lyckades jag ställa den där uppe? Ja, men den ska på. Jag har ju verkligen inte med flit. Nej. Kalle? Ta, nej. Vad händer nu? Bort den jävla skithelikopterna uppe. Jag backar lite. Jag fixar det, det är info. Hallå, ni har glömt bort vad det handlade om. Det handlade om snöbollar på varandra. Ni... Jag har Walter också med oss ändå håller på. Nej. Döda mig inte. Döda mig inte. Va? Nej. Usch, Kalle. Ja. Det är jätte... Måste backa jättemycket. Ja, det är lugnt. Det här fixar vi. Du och jag, Kalle. Samma, ska vi fixa det? Okej, nu är vi på rätt. Vadå? Och så står en oturlig man där uppe. Vad fan är det? Vad fan är det? Okej, nu är det fixat. Det känns som att ni fuskar varje gång! Ni fuskar så jävla nu. Mycket! Jag vill ha fel spåg. Okej, nu kör vi. Som bakom oss? Nu kör vi snöboll igen. Kom och ta mig då! Jag är inte rädd längre. Han är typ odödlig. Ja, men vad fan? Men vi kör ju snöbollskrig. Ja, men du, varför plockar du fram pistolen och helikoptern då? Ja, men vadå? Det hör ju bara till. Det var ett snöbollskrig. Ja. Men ni måste upp på plattformen. Okay. Bete er. Nu kommer det bara... Bara för att jag var lite tokig med en helikopter så kan ni inte balla ur helt. Kolla in här hur många som klättrar samtidigt. Jag som är wildcardet, alla får inte vara wildcard. Wildcard kids, på något barnprogrammet. Jo. Alla med wildcard i djungeln. Helt plötsligt bara hoppar de ner för ett stup. Någon satte fyr på den annan och skrev wildcard bitches! Ja, det kommer jag ihåg. Det gick väl nu i fredags va? Andreas, du var väl med på det? Jag var med i wildcard kids, ja. Jag var det enda wildcardet. Jag klättrade upp och dog på direkt. Nej. Och headshot. Kolla in det här, kullerbytta. Och kolla in det här. Börja med ner. Jag kommer bomba din röv där. Kom då. Nej, jag måste bara plocka upp lite. Jävlar, jag inte mycket kvar. För sent. Jag dog, nej. Alltså jag måste ha små snöbollar med rosetten nu alltså. Axel! Kom och ta mig då. Vad tycker du om... Nu kommer du få en fråga här. Vad tycker du om att det nya året 2016 kom med en explosion! Kass! Du får inga snöbollar för det där. Nej. Jag tycker Walters poäng count från och med när han börjar ta sig fri. Jag brinner! Den har ju alltså nollställs. Ja, kanske. Kanske. Men vadå, det var en festive launcher. Det var ju festive, det var kling. Jag så sätter stämningen lite grann. Plus att det brinner här uppe nu. Ja, oj, där. Kalle funkar en SC. Nej, det heter. Jag är med polisen. Hej då, Kalle. Nej, va? Han klarar sig. Va? Va? Vart är Kalle? Va? Va? Hej då, Kalle! Nej! Aj, det är lugnt, jag kan inte hoppa. Jag ramlade ner och dog. Oj, jag är bra på det här. Varför dog jag? Men varför dog, hur Adam, dog jag? Du behöver inte fråga det längre. Ja, polisen dödade mig, okej. Ja, det är ju trots allt mäkta olagligt det vi gör. Jävlar, du skit mycket pengar på marken. Alltså, det är ju hur mycket poliser som helst. Vad är det vi har gjort? Vi har bara kastat lite snöboll. Ja, lite snöboll. Kastat snöboll på polisen, vet jag. Okay. Jag vet inte om de gillar det, Andreas. Nej, han tyckte... Vänta, jag träffade honom, eller var det någon som sköt honom? Ja, nu vart han skitförbannad. Det där, de drar vapen direkt. Ja, det skulle jag också gjort. Hej, konstaplare! Hej! Konstapeln! Kolla in dig! Ah! Det var no chill. Vad tycker ni om the festive spirit? Det är väldigt festivt. Polisen kommer döda dig, Walter.
Oh, that's it. That's it. You're going down. Jag? Nej. Åh, nej, nej! Åh, oh. Oh, fuck, nej! Vad tar du, Kalle? Nej, polisen! Det är inget fel! Jag vill bara fira nyåret! Det är ju trots allt ett nytt år. Oh, headshot! Oh, jävlar alltså, det här var bra. Nej. Det där var inte meningen, jag vill plocka snöbollar. Jaha, okej, okay, men jag visste inte, snälla. Okej, okay. Jag kan inte plocka snöbollar. Nu kan jag. Jag kan inte heller plocka snöbollar. Ni har tagit slut på all snö. Hur ska tomten då kunna göra sina små igloos? Nej. Jag är så jävla redo. Jag står här, solnedgången bara skimrar. Och så ser jag vart jag ska. Springer barfota med min pyjamas väldigt ordentligt. Jag vet säkert, vi har ju pyjamas nästan. Ja, vi är pyjamas party pojks. Oh, Jerry. Och Jerry. Som är Axel. Alltså vart en Axel så här gästar så gör han det jättesvårt för folk att veta vad han heter, eftersom han skaffar sig nya namn hela tiden. Idag är han Jerry, men han heter Axel på riktigt. Ja. Det var en referens till de tre vännerna och Jerry. Åh, alltså du är det tredje. Åh, oh. Oh, det förstår jag. Men då har alla, är alla på väg samtidigt till den här. Det är en polis som vaktar ingången, så akta er. Jag ska... Kolla den här konstapeln. Inte fan ska vi göra någonting fuffens nu. Det ska vara vanligt enligt reglementet. Oj. Rent spel. Är du på en annan? Är jag på en annan? Jag är ensam. Den här snurrar ju dock, det är roligare. Ja, ah, det spelar ingen roll i det. Nej. Åh, du landar på fötterna. Ja, jag är ju trots allt bara i fot här. Oh, vad gör Axel? Åh, oh, ta det lugnt. Jag gör, så vill jag göra samma sak. Varför är han uppe i luften? Jag kommer ner, ingen kan stoppa mig. Jag har en dröm. Ja, jag ser det. Men hur? Ja, sådär. Jaha! Jävlar, han är uppe i luften. Jag är den riktiga herren på teppan nu. Jävlar, det ser ut som du är Iron Man. Går det att hämta snö här? Nej, det gör det inte. Det är final destination, hörni. Ja, jag kör med firework launcher då. Ifall man går upp där så får man använda firework. Oh! Kolla på min skärm. Jag skulle dra iväg en launch på den där, va? Jag har ju Åh. Nej, nej, nej! Det är Axel! Men det var snö längst ner så man landar ju skön. Ja, det blir ju skönt för fossingarna. Ja, först är fossingarna. Alltså polisen måste ju ta det lugnt. Har ni dödat folk med snöbollar? Nej, jag dödade Axel. Jo, då var det ju. Ja, men här ligger ju en massa döda poliser som har snöbollsskador. Snöbollsskador? Men vad vill poliserna där nere? De skjuter mig. Sluta vara så. Vi är så trött. Kan man inte... Jävlar! Jag står bland poliserna. Jag är så här... Oj, vad festiv. Oh, det bara flyger poliser. Nya året är verkligen här. När det kommer fyrverkerier. Flyger åt fan och vänster. Oh! Hallå, polisen? Okej, okay, jag klättrar upp nu. Vi kör final stand där uppe då. Avsluta avsnittet. Mm. Alla upp. Den som vinner, den vinner. Den som räknar på en. Vänta nu, Walter. Ja, men vi kör sådär. Kom ihåg när man var liten. Sista målet vinner. Ja. Vad fan, jag leder ju med 10. Ja, ett lag leder 7-3. Ja. Sista målet vinner. Okej. Okay. Det är så här som... Hoppa upp! Axel, försök inte. Försök. Nej, jag åker på stryk, Kalle! Försök inte göra det. Ja, men Kalle är ute i leken. Okay. Ett skott bananberg, va? Ja, men det som åker ut först vinner. Kom upp hit och Walter, din baby boy. Ah! Okej, okay. Jo, jag klarar mig. Yes, yes, yes. Fan. Nej! Jag fick Axel. Nej. Vart, hur ligger Andreas till? Ja, ner med dig. Du. Tillåt mig att skapa lite festivspel. Nej, inte slåss. Inte mobil, inte... Ingenting! Jag ska bara plocka upp lite sådana där. Och sen ska jag kasta dig i huvudet på dig! Alltså, shit pommes. Nej, jag blev dödad! Andreas, kul att känna dig. Men också kul att du är död! Åh! Nej! Nej! Plocka upp då! Upp med det! Varför kan jag... Okej, nej. Vad är det som... Är det... Försöker jag... Festive launcher! Nej! Åh, vilken jävla nagelbitare! Jävlar!
Han hoppar in i den. Oj, helvete. Va? Jävlar, vad kul. Oj, vilket avslut. Ja. Rulla efter texterna. Tack för att ni har tittat allihopa. Och vi släpper ju GTA på måndagar, onsdagar och fredagar. Oj, vad vackert. Och om det är för snurrigt för er så får ni jättegärna prenumerera på Dunderspelare så att ni aldrig missar ett avsnitt om det är någonting ni vill se. Så hörs vi nästa gång. Toodles! Toodles! My poodle!